Våra dialekter i Öst- och Nyland så har vi kunnat ha tre olika genus. Så man visste vilka ord som var hanord, vilka ord som var honord och sen vilka ord som är he. Det kanske finns folk här som har riktigt klart för sig alla de här tre. För mig var det på det viset att med min sibbo-dialekt så jag kanske mummo kunde lite det här med tre genus. Men jag fick lov till lära mig. Så jag har lärt mig. Så jag har ganska bra koll nu på hur det borde vara i äldre dialekt. Nu blir det ju ibland lite det här, men jag undersökte helt hur det var i materialet. Så det där med att vad som är rätt och fel, så det vill jag inte riktigt koppla med dialekter. Det bär mig hemskt emot. No, men jag tittar alltså på variationen då i de här olika orterna. Och jag tittar på just genusförändringar. Så då om man sa han eller hon om till exempel... Och då bara sådana ord som inte kunde vara han eller hon. Så jag tittade inte på något med djur. Utan det var bara sådana livlösa saker. Så en stol till exempel. Vet ni vad stol skulle, om man skulle tala om en stol, skulle det då vara han? Ja, det är ett maskulint ord. Det är han. Men om man talar om en flasko eller jorden. Så vad tror ni det skulle vara då? Säger jorden... Hon. Ja, jorden är hon. Och sen finns det ju då de här he-orden. Och det där som jag nämnde just med de där olika delarna av Öst- och Nyland, så i mitt material så passar det ganska bra in. Men sen när språket förändras, så då förändras det ju vanligen mot det här högsvenskon. Att på något vis är det ditåt det lite glider. Och det som då händer med de där han- och hon-orden, att vi börjar säga den om det... Och om man hade kvar så var det ofta så att han kunde man ha kvar, men att man inte hade känsla mer för vilka som var honord visade sig i mitt material. Men jag har sådana exempel som till exempel en lada eller bastu, vi flyttar henne från engin. Eller en slida, han står där på backen. Och då om bordet så är för högt i sitta vid bordet. Och det som sen händer är just precis att han, hon, he, det finns i de gamla dialekterna, men så börjar vi gå mot den och det. Och han och hon tycks försvinna lite tidigare, men däremot tycks det här he kunna leva kvar lite längre. Och då hade jag en sån idé om att de blir ett slags markörer för dialekten då sen småningom. När man inte längre riktigt har reda på det här med tre genus, så använder man dem för att liksom visa att man pratar, nu talar jag dialekt.